Ja, jag är Alexandra. Det är jag som driver kanalen Adventure Ace. Adventure Ace är en lek på ord. Adventurous, äventyrerska. Och det har väl alltid varit i livet, men på den tiden, 80-talet, så hade vi inga mobiler och så bra kameror egentligen att det finns något kvar för mig idag att visa. Men jag tycker om att vara ute i naturen. Naturen är så fantastiskt att vara ute i naturen. Ett levande väsen. Regn, sol, snö. Jag tycker om allt, bara jag kommer ut. Helst vill jag gå själv så att man inte har någon annan med sig. Det är när man är själv som man förlorar sig helt i sina tankar. Man går upp i naturen på ett annat sätt. Det är läkande på många sätt. Det är frid och ro, tycker jag. Skönheten slår mig alltid. Man blir så förvånad när man ser hur vackert det kan vara. Det känns overkligt ibland. Idag så hade jag tänkt göra en episk drönarfilm. Flyga över backarna här, Brösarps backar. Men det blåste så mycket när jag väl kom ut att jag fick upp den tanken. För jag såg hur drönaren bara vippar runt där uppe. Och jag tänkte den kraschar någon när som helst. Så att det blev inte så mycket. Men så hade jag fantastiska färger. Dök upp moln, vind, mörka moln tornar upp sig. Det var fantastiskt. Då känner man att man lever. Det är det bästa med naturen. En känsla av spänning, glädje, ro. Alla känslor dyker upp när man är ute. En känsla av att man ska övervinna naturen. Eller följa med, vilket man väljer. Det är ren meditation att befinna sig här ute. Att skåda detta drama. För är man väl ute i naturen så behöver man inget annat. Det är så mycket att se, så mycket att göra, så mycket att uppleva. Det är allt man behöver
Naturen är allt jag vill ha, allt jag behöver. Det finns en sorts magi. Naturen håller en sorts magi som inte finns någon annanstans. Havet, skogen, slätterna, bergen. Allt är så magiskt. Tack för att du tittade. Gilla gärna och prenumerera, det skulle jag uppskatta.